Ja, först och främst till lucka vi Gotland som det vann för den där så gärna. Här så skjuter det var näka som helst i finalen. Nej, det var det inte. Ja, det gick allt perfekt ass. Alla brickarna fotboll på plats. Och det är mer eller mindre just för förska landslagen i över för i badminton. Det var vunnit. Nej, mer än det nägra vi har vunnit tillsammans och lägga för. Vad är det som är hänt? Ja, jag vet ju lite så vi har alltid tro på att halt jag. Alltid har chans så lite så rätt men sen är det inte silver nu blir det näkva gott. Och jag vet inte om man ska bara komma ett skritt längre. Till man börjar vi har fått gott lika bisne. Vad är kanske det som kickstartar sig allt? Ja, det är det här säkert. Det kom så olja knapplös. Man spelar lika på 2 dagar och jag vet vi vann bara på rad och räckas. Det hänt ju ölla plötsligt ja. Det gör vi har så gott medalj i backouten så det gör nog extras. Och för först badminton så kan detta väl mest öliga när man nu knappt sänder överst. Ja, helt säkert ja. Jag hoppas att det blir hänger i och inte spelar blir jag spela och blir vi spela ja och få fler till oss. Det är helt säkert det är ett gott liv det här.